Jonasson flippar bara ut. Den där, då kommer spela med fart. Kolla här då, Jonathan läcker i Mäcke som inte spelar. Han inte skjuter. Det blir spännande och se vad som händer. Linus Karlsson till Weide. Här var det trångt där framför mål och där kommer Karlsson. Högre till läcker i Mäcke. Högren. Och det är mål! Det är 3-0 för Djurgården. Kryger det här nu, inte rusa iväg. Ekrimäki. Här borta är det öppet. Här är det öppet för Noah Östlund med den dragningen. Ekrimäki. Olle Liss. Högren får ut pucken. Och fram den till Ekrimäki. Elliot. Läckremäki in till Ögren. Svårt. Å andra sidan tappar Adam Pettersson balansen. Och då kan Djurgården ändå få den där pucken ur zonen. Kommer Liam Ögren. En fin övning från Godlevskis. Elliot igen. Passen. Läckremäki. Det är en bra passning. Vad rent det blev. Så blir Niederberg på med sin klubba. Tittar långt efter domaren och åker hämta klubban igen samtidigt som Läckremäki kan vända spelet. Och öppna upp kanten för det här avslutet.